Låt oss prata lite om regeringens nya kärnkraftsförslag. I måndags så presenterade ju de resultatet av en utredning som handlar om hur de ska se till så att det byggs nya kärnkraftverk i Sverige. Problemet är ju att det inte är lönsamt att bygga kärnkraft, så ingen vill göra det som det är nu. Regeringens lösning på det här är då att staten ska gå in och ta lån för att hjälpa till och att de också ska erbjuda en prisgaranti på 80 öre per kilowattimme. Alltså att de garanterar kärnkraftsföretagen att ni kommer få betalt 80 öre per kilowattimme oavsett vad marknadspriset på el är. Och det här är jävligt intressant för att det har fått två helt galna konsekvenser. Så som det skulle gå till i praktiken är då att de skulle införa en ny elskatt. Och pengarna från den här elskatten går till att kompensera kärnkraftsbolagen ifall elpriset är för lågt. Så då till exempel det blir som Vattenfall har beräknat tidigare att elpriset generellt år 2045 ligger på ungefär mellan 50 och 60 öre per kilowattimme. Men att elpriset för kärnkraft ligger på ungefär dubbla på 100 öre, alltså en krona per kilowattimme ungefär. Då ska liksom vi betala mellanskillnaden med skattepengar. Det här gör ju först och främst att el kan liksom inte bli billigt i Sverige efter det här. För att om elpriset går ner så går den här nya elskatten upp eftersom att vi då måste betala kärnkraftsföretagen. Så det den här prisgarantin garanterar det är liksom att elpriset kommer fortsätta vara högt för konsumenterna. Bara det att man kommer betala det genom den här skatten istället. Det är liksom helt koko. Konsumenterna tjänar inte alls på det. Så att frågan är så här, vad var syftet? Var inte poängen under valrörelsen som ni sa att elen skulle bli billigare om man fick kärnkraft? Och det andra problemet med det här är att för staten så blir det ju dyrare då ifall elpriset går ner. För då måste de betala mer genom den här kompensationen för mellanskillnaden. Så att staten slash regeringen vill ju att elpriserna ska vara höga. För att då behöver inte de göra så stor plats i budgeten för att betala kärnkraftsföretagen. Så att incitamenten som det här skapar för regeringen är ju helt sjuka. För att regeringen kommer ju då vilja arbeta på eller tjäna på om elpriserna är höga. Och det var ju tydligt redan innan att det här med kärnkraft är liksom någon slags besatthet. Det handlar inte om praktiska förutsättningar eller att det blir bra för konsumenterna, utan det är någon slags prestige strid som Tidöpartierna bara har liksom låst sig vid. Så att de kan bara inte släppa det, utan nu får det bara kosta vad det kostar vill. Det spelar ingen roll ifall det blir bättre för konsumenterna och medborgarna, utan de ska ha kärnkraft. Jag tycker det är riktigt sorgligt och alltså, det här förslaget är bland det knäppaste som de har kommit med under den här mandatperioden hittills. Och det säger väl en del. Alltså, det är ju planekonomi. Planekonomi är liksom definitionen av planekonomi är att staten bestämmer i förväg vad det ska finnas för varor och tjänster och hur de ska vara prissatta. Det finns en anledning till att de flesta demokratiska stater inte har planekonomi, för det fungerar inte och framförallt så tjänar inte medborgarna på det. Men ja, det verkar inte Ebba Busch precis om. Så nu blir det kärnkraft. Kosta vad det kostar.